Hjärtligt välkomna! Det här avsnittet är dedikerat för ett sådant fantastiskt roligt ämne som lyx. Jag är inte ensam. Med mig i studion har jag Peder Lamm. Välkommen! Tack ska du ha. Många känner igen dig som tv-personlighet, antikexpert, chefsredaktör för tidningen Konnoisseur och medarbetare och delägare i Extraordinary Brands. Och förmodligen jättemycket jätte mer. Du är en mångsysslare av ja. Så är det allt. Men du, Lyx ska vi prata om. Mm. Det känns som ett ämne väldigt nära hjärtat för dig. Ja, Det är det verkligen. det Det är någonting som jag faktiskt har jobbat med ända sedan jag var tonåring. Och det är inte två år, <laughs> utan det <är> lite längre. <laughs> ja, just det. Okay. Men man, man kunde trott det annars. Ja, exakt. Men du, hur fastnar man för lyx? Vad är det som lockar? Mm. Jag vet inte. Jag tror Det finns många olika aspekter. där att ta upp. Mm. Jag växte upp under det ganska gråa, fula, orangea, bruna 70-talet. Och Då var lyx ingenting som man fick pyssla med. Det var omoraliskt i det gamla socialistiska Sverige. Det var ju, alla var ju lika. Liksom. Mm. Uh, men sen har det där blivit en lite fascination för mig. Lyx genom tiderna, lyx på olika plan. Och vad är lyx egentligen? Är lyx liksom en uh, kall pilsner på en sommarbrygga? Det är det absolut. absolut. Fantastiskt. absolut. Uh, är lyx en uh, tjusig guldklocka från Genève? Ja, det är också lyx. Det kan vara så många olika saker. Och det vi ska prata om här det är framför allt lyx i form av investeringar. Mm. Det är ju en marknad som verkligen har exploderat det det de verkligen. senaste månaden, ä, åren. Mm. Uh, men också framförallt det senaste året uh, har det ju gått otroligt bra för de bolagen. Det mm. händer väldigt mycket. Oerhört mycket. Och jag tänker så här, Vi får börja någonstans för tittarna och måla upp investeringsmarknaden för lyx. Mm. Va, vad finns det för typ av bolag och vart finns de någonstans? Uh, man kan ju säga att det här med lyxkonsumtion finns i så många olika branscher. Mm. Vi kan ju titta på re resor. Det är en jättestor grej som växer kraftigt. Och det har ju inte bara med resebolag att göra utan det är med hotell att göra, det har med flygbolag att göra. Och jag menar... Ja, det, det, det är liksom ett så vitt spektra. Ja. Och det sättet vi reser på idag är ju en helt annan grej än vad vi reste för tio år sedan eller 20 år sedan. Mm. När jag växte upp, vete tusan om den ens fanns några lyxresorts överhuvudtaget. Det fanns liksom här familjebudgethotell och de flesta åkte på bilsemester. Liksom. Men Det känns som ny, ett nytt fenomen. Det är allt, Absolut. Och ihop... och unga människor med bra pe med pengar idag ja. Ja, de bokar en hel egen ö, Palmö liksom, med butler service och helikopter. Ja. Och sånt fanns överhuvudtaget inte typ för tio år sen. Men hur kan det finnas idag? Den stora förklaringen är fördelning av kapital. Och det kan man ju säga, ja men vadå, superrika människor blir ju ännu superrikare. Och ja, det stämmer, men vi har också en väldigt breddad och växande övre medelklass i hela världen. Förr fanns det ju det mesta kapitalet i Västeuropa och USA, men idag är det spritt globalt. Så att vi har väldigt rika människor i Asien, Afrika, Kina, Indien, Nigeria. Det finns många länder där det finns superrika. Och De här människorna vill leva en likartad livsstil mm. som innebär till exempel att bo på lyxhotell för 10 000 kronor natten eller 40 000 kronor natten. Eh, så att Resor är en viktig grej. Bilar är ju en annan grej som är väldigt tydligt och, kanske, och, och är ju fortfarande det största segmentet inom mm. lyxindustrin. Men sen har vi en otroligt stark trend för armbandsur, ja. vilket ju är knäppt. för att Ingen behöver något armbandsur idag. eftersom en mobiltelefon är tio gånger bättre. Ja. Men, ja. Och snart så kommer ju den här typen av armbandsur, ja, smartklockorna. Ja, ja, men, men absolut. Men där, kom, någon... där finns ju också en väldigt stor, äh, ska vi säga, stor del som lyxindustrin kommer nappa åt sig. Jag menar ta till exempel, bolag har ju redan börjat. Ja, visst. Kolla för ett par år sedan när Hermès gjorde en utgåva av Iphones klocka. Äh, vad heter den? Iwatch? Ja, äh, med, med sin egen design. Liksom. Och den är ju redan en liksom, samlarraritet. Ja. Så att, ähm, klockor är en stor grej. Parfymer, äh, modeaccessoarer, kläder, äh, mat, vin. Alltså det men är ett så det, brett spektrum. Men är det, är det, det här är ju den klassiska, som du uttrycker lite gubblyxen. Mm. Klockor och konjak och, och så vidare. Ja. Är det bara det som man konsumerar eller har vi någon mix? Absolut inte. Va? Dels finns det, för det finns ju olika konsumentgrupper här. Mm. Och, Traditionellt sett har det varit män över 50. Mm. Det, det är liksom den starka gruppen som köper lyxvaror. Och vad har man tänkt på då? Ja, Handsydda skor, snygga tweedkavajer, kubanska cigarrer och dyr konjak. Ja. Eh, snygg eh, hagelbössa. Men det är typiska gubbgrejer. Ja. Men idag är de här konsumenterna så många fler och kräver andra grejer. En jättestor maktfaktor i den här marknaden är generation Y. Mm. Det vill säga... Eh, millennials, ja. de som är födda efter 92. Och Då kan man tänka, men Gud, hur kan de konsumera? De har väl inte råd med någonting. De går väl på universitetet fortfarande? Men både ja och nej. Här finns det jättepengar att konsumera. Och då tittar vi särskilt på unga människor i Asien. De har en unik situation, kan man säga. Många av dem har börjat jobba, tjäna bra med pengar. De bor fortfarande hemma. Hela sin lön kan de konsumera i lyx. Och vad är det man lyxar till det med? Ja, det är framför allt sånt som syns. syns. Alltså statushöjare. Och det är ganska enkelt att köpa en statushöjare. Det är bara att gå in på en Louis Vuitton-butik och köpa en snygg väska. Gå in på Omega och köpa en, en dyr klocka. Det finns en massa olika såna där saker som vi kan ta på oss utanpå och därmed höja vår status. Mm. Och det, här är, det är enkel psykologi, det vill vi ju alla göra men på vårt eget sätt. Just det har gjort att generation Y de, de vill inte vill ha som du, har en snygg skräddarsydd kavaj på sig. Va? Utan de vill ha streetwear. De vill ha sneakers, och... sneakers för 40 000 spänn. Eller ett par mjukisbrallor i kashmir som kostar 10 000. Ja. Så att Det finns en jätte, jättemarknad för det här, och den här marknaden växer. Och jag, jag kan bara ta som ett exempel. Tänk mm. hur Stockholm såg ut för tio år sedan. sen. Det fanns Inga flagship stores för de här stora internationella modehusen. Idag är hela gatan full. Mm. Och man undrar, vem går in där? Oftast när man promenerar där så är det väldigt eh, tomt och liksom, det ekar där inne i lokalen. står någon arg i dörren med, med snäcka i örat. Liksom. <laughs> eh, men faktum är att folk går in där. Ja. Men är det du och jag? Nej, det är det nog inte. Utan det är turister. Ja. Till största delen. Och till en väldigt stor del från Asien. Så att det byggs väldigt många dyra butiker för lyxvaror i Europa, men de flesta som köper kommer från Asien. Så att Där ser vi att Asien är liksom den drivande motorn. Mm. Och framför allt de människor som är ganska unga, ja. 20, 30, 40. Där. Och också intressant, vi pratar om gubblyx. Nu är det kvinnor som driver marknaden. Just Det, det är ett skifte där också. De tjänar okay. mer. Uh, Exakt. För och vill, sig. vill också köpa den här typen av modeaccessoarer som kanske ja. män inte är lika känsliga för ja. eller har samma sug efter. Som en handväska till exempel. En handväska kan ju idag kosta precis vad som helst. Mm. Det, vi hade ju, ofta, ofta kan man ju se liksom vad som gäller på vintagemarknaden på begagnade prylar av lyxkaraktär eftersom där blir ju det samlarföremål och då kan de bli väldigt, väldigt dyra. Så att det gick bara för några veckor sedan en Hermes-väska av eh, strutsskinn av, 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 av ä, modellen Kelly, efter Grace Kelly som ofta hade en sån där. Och det blev ett groteskt prisrekord. Nu kommer jag inte riktigt ihåg, men det var ett par hundratusen kronor i alla fall. Ja. Och där för kan en man ju väska. Ja, för en handväska. Då, från 50-talet, i väldigt gott skick. Eh, och vi kan se, ta till exempel bilar. I, i, I New York klubbades i slutet av augusti, tror jag det var, början av september där någonstans, en Ferrari 250 GT mm. från 1961 eller 62. Den gick för en halv miljard. Alltså en halv miljard. Det kan man ju köpa ett ganska stort svenskt börsnoterat företag för. En halv miljard kronor för en bil? Ja. Det var bilarnas bil. Det var liksom det läckraste man kan köpa i Ferrari. Va? Men, men det är det som gäller idag. Det handlar väldigt mycket om varumärken. starka, tunga varumärken och ikoniska produkter. Eh, ta vin. Ja. Eh, för två veckor sedan, inte ens två veckor sedan, på auktion i New York så såldes en flaska Bourgognevin, rödtjut. Mm. Eh, just det här rödtjutet var det finaste man kan tänka sig från eh, Bourgogne, nämligen Romane Conti, det dyraste vin som finns. Men det här var av deras legendariska årgång 1945, av vilket bara 600 flaskor producerades. Det här vill alla ha och det är det bästa vinet mm. på hela 1900-talet. Den klubbades för 5,5 miljoner kronor. Oh! För mm. en flaska? Tänkte jag tänkte dra upp den där pavan och ja. dela på den. Skulle, skulle du dricka den om du hade köpt den? Den här kommer naturligtvis inte drickas, Nej. det tror jag inte. Utan det är ju en investering. Och eftersom vinet fortfarande är levande och ja. håller ett tag till så är ju inte den och den sista idioten är inte född. Nej. Det där är inte pristaket. Och det är det som är så intressant med de här grejerna. Det är nästan idiotsäkra ekvationer. De blir mer och mer värda hela tiden. Mm. Och det är, ganz, det är inte särskilt känsligt för konjunktur heller. För som du vet blir ju ultrarika lite ultrarikare i en recession. Mm. Och det är ju det som... När jag hör det här så har jag en viss delad... Tanke. Först, spararen i mig, den får ju liksom svindel. Och när man tänker en halv miljard för att köpa en bil, det är ofattbart någonstans. Men investeraren i mig, där börjar det ju vattnas lite i munnen. Precis. Här har vi en målgrupp som tycks vara totalt prisokänsliga. Mm. Köper nästan vad som helst. Ja. För produktionskostnader som fortfarande är ganska låga. Visst är det så? <coughs> Och det här är ju det är liksom... Är ju, det är ju en... en... Därmed så är det en bransch som verkligen växer, och den är fortfarande bara i startgroparna. Ja. Vi märker att på, på företagsnivå, alltså på de, de stora investeringsbolagen som köper in mindre företag i lyxbranschen, de är på hugget. Och de köper. Nu bara för ett par veckor sedan så var det en stor affär där Versace, mm. ett bolag som har gått tungt i många, många år, köptes upp. Va? Och nu tror man att det här är det är ett starkt varumärke ja. och det kan man säkert göra någonting av. Och där har vi bolag som LVMH, Keering, bolag som bara samlar lyxbolag i sin portfölj. Mm. Alltså starka ägarbolag. Och det är också ett ganska nytt fenomen. Ja, det... För Man märker att den där efterfrågan finns. De där bolagen, fler och fler söker sig till börsen också. Mm. Vilket möjliggör ju för oss investerare att kunna bli delägare. Ja, visst. Men hur ser liksom investeringsmarknaden ut? Då? Så uppenbarligen finns det ju en konsumtionsmarknad för det här. Och det är ju trevligt. Då har vi en bra målgrupp och det säljs mycket. Jag som är investerare då, hur tar jag del av den här? Hur kommer eh, du åt den här marknaden? Här... Ja, det är väldigt få av de här bolagen som man skulle kunna kalla för lyxbolag som handlas på Stockholmsbörsen. Ja. Eh, därför får man ju söka sig utomlands. Och det allra enklaste är det ju att investera i en fond. Ja. Och eh, mig veteligen så finns det inte särskilt många fonder i världen så. som sysslar med det här. Eh, liksom, Mer den här nischen, ja, nischen det här spektrat av, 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 av företag. Och i Sverige, är det, där är det vi. helt ja. enkelt. Ja. Och det är ju delägare i den där fonden. Och vi ser till att kasta in en länk till dig som är lite nyfiken. på att se vilka innehav som den innehåller. Mm. Men, men dela gärna lite. vart Det är mycket Paris, förstår jag. Som det är det absolut. Med. Det är ju LVMH, det är Kering, men ja, New York där har vi Tiffany Company, Co, den legendariska mm. juveleraren. Vi har Ferrari. Alltså, vi, vi försöker hitta bolag som de flesta känner till och känner mm. till namnet på mm. och som också är väldigt, väldigt ekonomiskt starka. Och jag ska säga att det, det, det är inte helt okomplicerat. Det är inte bara att köpa på sig aktier i ett varumärke som man mm. tycker är coolt. Eh, utan det gäller ju att de har någorlunda bra affärer också. Och när man tar till exempel inom fashion, inom mode, så är det, det är svängigt. Eh, så det är inte så att det bara är en väg uppåt. Utan väldigt många av de stora internationella modehusen, särskilt på den manliga sidan, har skitsvårt. Mm. Så att ofta är det så att de, de satsar stenhårt på stora i alla världens storstäder. Men sen får de allt stänga igenom där igen för det kostar ju jättemycket pengar. Ja, och man märker väl också att vanliga retail brands börjar öppna sina flaggskeppsbutiker på dyra platser runt om i världen för att det finns en marknad och de försöker ju slå sig in. Ja. Sen är det viktigt för företagen också att ligga på rätt gata. Eh, ja, men verkligen. Du, otroligt intressant. Det, det känns som en marknad som är verkligen het just nu och det mm. känns som att den där kommer att fortsätta. Eh, för som sagt, vi har en växande medelklass och en växande övermedelklass Och även rika blir ytterligare rikare. Ja. Och eh. unga människor har tillgång till stora pengar. Ja. Och en vilja att liksom köpa den här lyxen. Ja. Absolut, så är det. Eh. Och jag kan säga traditionellt i Sverige. Här har vi haft vår gamle Jante. Ja. Eh, och det har gjort att eh, jag kan inte köpa en finare Volvo än grannen. Men jag tror jag inte. Han, han sitter och tjurar i en just nu. På väg ut alltså? Ja, det tror jag. Ja. Det finns också ett ganska stort sparintresse i Sverige. Men man får inte glömma att som sagt, den stora massan är ju asiater, indier mm. eh, i de här områdena där liksom medelklassen verkligen reser sig. Ja. Men lyxkonsumtion finns ju även i Sverige. Absolut. Det är bara att titta på småtjejerna kring Stureplan och se vad de har på sig. Ja. Inga billiga grejer. Nej. <laughs> du, Peder, det här är ett ämne man skulle kunna prata i all evighet med dig om. Jag gör som så här att vi lägger in en uh, länk till fonden Extraordinary Brands om man är lite nyfiken på det. Och uh, sen så vill vi få igång diskussionerna. Investerar du i lyx? Vad kollar du efter? Och hur värderar man de här bolagen? Få gärna igång diskussionerna i kommentarsfältet nedan så uh, hjälper vi varandra där. Och du Alexander, jag bra. har en liten unik selling point här att leverera. Men gör så. Om man sitter på en middag och ska börja prata fond med varandra. Vad ska man prata om när man har en tråkig techfond? Har du en lyxfond så finns det enorma uppslag till en kul konversation. Mycket bra! Stort tack Peder. Tack Stort du. tack för att ni har tittat. Och sen så säger vi lycka till med lyxinvesteringarna.